med säkerhetsbältet fastspänt och håll mittgång fri från allt handbagage tills dess att vi har parkerat och kapten släcker skylten med säkerhetsbältet. Nu går det bara att slå ifrån flygplansläget och använda mobiltelefonerna igen. Glöm inte era personliga tillhörigheter och var försiktiga när ni öppnar hatthyllorna. Vi lär ju uppmärksamma på att rökning inte är tillåten för oss när jag passerat ankomsthallen. Då återstår det bara för oss på bra att tacka för att ni valde att flyga med oss. Vi i besättningen önskar er en trevlig vistelse här i Stockholm och hoppas att vi snart får hälsa välkomna ombord igen. Tack och på återseende!